Med en 5G-utbyggnad som går snabbare och snabbare i det här landet så börjar kanske bli dags att fundera på lite mer på allvar hur man ska kunna utnyttja det på bästa sätt. Givetvis har du kanske redan nu 5G i din mobil, men det finns andra sätt att utnyttja nätverket på också. En annan laptop och en annan surfplatta har också inbyggda 5G-modem. Och så finns det ju ett gäng mobila routrar som du kan skaffa. Jag testade ett gäng sådana redan 2021 och de var lovande då. Och extremt mycket har inte hänt med utvecklingen av dem sedan dess. Förutom nu när Netgear släpper Nighthawk M6 Pro som inte bara har väldigt snabb 5G och även en 2,5 gigabits fast nätverksport om du har snabbt fiber hemma. Det som framförallt skiljer den från de tidigare modellerna är att den har Wi-Fi 6E. Det innebär att du har ett 6 GHz Wi-Fi-band som komplement till ditt 5 och 2,4 GHz-band. 6 GHz-bandet är faktiskt ganska intressant när det gäller just mobila routrar och vi ser gärna fler som inkorporerar det i framtiden för att nackdelen med 6 GHz är att det är mycket kortare räckvidd på och det gör ju kanske inte så mycket om du bär med dig routern överallt där du går istället för att ha den fast monterad någonstans i ett hem och vara flera rum bort från den. Det gör du kanske inte med den här sortens router lika ofta och därmed så är just den nackdelen inte lika viktig längre. I gengäld går det givetvis väldigt snabbt. Hur snabbt det går i verkligheten, det beror på väldigt många faktorer. Framförallt hur snabb är din 5G-uppkoppling till din operatör och ja, de här 3-4 gigabiten som det potentiellt går, åtminstone i teorin, att få ut ur en sån här kraftfull chipset som sitter i den här, är väldigt optimistiskt. I svenska nätverk ligger 5G-hastigheterna på mellan 700-800 och lite över en gigabit ungefär. Och det kanske är det man får nöja sig med. Men det är inte så dåligt heller. I de mätningar jag kunnat göra med den här själv har jag haft en laptop och en mobil och anslutit dem med wifi till den här routern och sen anslutit med ett 5G-abonnemang ut mot internet och ja, upp till kanske en gigabit när det går som allra bäst får jag ut ur den. Om det då beror på anslutningen från mina klienter till min router eller om det beror på 5G-anslutning från routern till operatören, det är ganska svårt att säga. Men jag får ungefär samma hastigheter med den här som jag får med en snabb 5G-mobil med samma operatör och samma abonnemang i. Så att det är nog snarare en fråga om begränsningar i hur snabbt operatörerna släpper på sina abonnenter än någonting annat i det här fallet. Men det kan det ju bli ändring på i framtiden och då kan det ju vara bra att vara förberedd med det bästa som du kan få tag på just nu. Enda problemet är priset. Den här kostar alltså över 11 000 spänn. Redan föregångaren som jag testade som hette Nighthawk M5 kostade över 8 000 och då tyckte jag att det var ganska så vansinnigt dyrt för en mobil router som du stoppar i fickan och inte använder så extremt ofta kanske. Så för de allra flesta är det här säkert extremt overkill att köpa. Men vill du ha det absolut bästa och vill att det ska gå undan som det, så bra som du bara kan så ja, här har du den. Den är något stor men inte överdrivet tung. Den har ett rejält, lite drygt 5000 mAh batteri i som gör att den räcker ganska länge för att drivas om du inte kan plugga in den någonstans. Och det finns också luckor så du kan ansluta externa antenner på den och få ännu bättre mottagning och räckvidd för just mobilmottagningen. Då kanske också går att komma upp i lite mer hastighet. Men några sådana antenner ingår inte så att det vet jag inte. Har alla pengar i världen? Skaffa ett sånt här. Men för alla oss andra duger det nog bra med ett billigare 5G eller ett 4G hotspot istället.